Vi är på Max 4 i Lund som kommer att invigas i juni. Och vi har fått tillstånd att komma in redan nu och ska gå in i det allra innersta av synkrotronljusanläggningen. Följ med in här. När maskinen är igång här så kan man inte vara här inne. Kan du förklara varför? Jo, det är så att det är ganska strålig miljö här. Men den strålning blir av när vi stänger av den. Så det är inte någon, permanent strålning. Men under körning, det finns en risk att du får någon strålningmiljö. Det finns regler och personal safety system som stoppar oss att vara där inne. Max 4 i Lund är en forskningsanläggning som invigs i juni 2016. När den tas i bruk blir det världens bästa mikroskop som kommer att kunna leverera den smalaste ljusstrålen i världen. Man kommer att kunna se allt från celler till enskilda atomer. MaxLab består av en elektronkanon som skjuter iväg elektroner i ljusets hastighet genom en 300 meter lång linjär accelerator. I MaxLab finns två lagringsringar, en med lägre och en med högre energier. Den stora ringen är ungefär lika stor som Colosseum i Rom. Som det går till för att producera synkrotronljuset behöver man först producera en elektronstråle. Det är samma elektroner som finns i vardagen, elektricitet. Fast nu vi får de elektronerna att röra sig i vakuum. Och vi accelererar dem till väldigt höga energier. Och det gör vi i vår linjära accelerator. Sen kommer vi med de elektronerna till två olika cirkulära acceleratorer. En av dem är den som vi är in i just nu. Och den acceleratorn har ungefär 500 meter i omkrets. Och i den acceleratorn så skjuter vi in elektronerna. Och där kan vi behålla dem under många, många timmar. Medan de varje gång de går igenom de olika magneter som böjer deras banan så ger de av synkrotronljuset. Ljuset uppstår när elektronerna börjar svänga i lagringsringarna med hjälp av magneter. Då avger de ett intensivt ljus som leds ut till forskningsstationerna. När man har briljant ljus, då kan man, det är lätt att transportera ljuset och fokusera jättemycket ljus på en liten yta. Och det är någonting som forskarna är väldigt sugna på. Och de vill ha det för att kunna utforska mindre och mindre prover för att kunna förstå materialer på atomnivå. När anläggningen är färdigbyggd om cirka 10 år kommer det gå att göra ett 30-tal olika forskningsprojekt samtidigt i MaxLab. Max 4 är en nationell anläggning och en del av Lunds universitet. Forskningsanläggningen väntas locka cirka 2000 forskare varje år från hela världen till Lund. Det kan vara fysiker, kemister, cancerforskare, arkeologer eller biologer som kommer för att göra sina experiment. Och de kan handla om att undersöka fossiler, kemikalier eller proteiner eller ta reda på hur det ser ut inuti våra celler. Det första experimentet på MaxLab startar i mars 2016 i höghastighetskameran Femtomax som blir det första strålröret att tas i bruk. I det experimentet ska fysiker undersöka magnetism och ta bilder av hur magnetiska fält rör sig. Det kostar 500 miljoner om året att driva Max 4. Totalt kommer kostnaderna för bygget att landa på cirka 6 miljarder kronor.